Dubbelklicka på ikonen för din dator. Öppna sedan mappen fjärranslutning och dubbelklicka på en ny anslutning. Fyll i internet i det här fallet och välj modem. Nästa. Här ska du då fylla i telefonnumret till din internetleverantör. Och vi väljer också rätt land. Så får vi rätt landskod här också. Vi tar Sverige, klickar på nästa och slutför. Om jag sen vill gå in i efterhand och ändra på inställningarna så klickar jag bara på ikonen med höger musknapp. Och här kan jag då kontrollera om telefonnummer och sånt där är riktigt. Jag kan ställa vilken typ av fjärrserver man har. Jag kan också ändra mina TCP-inställningar här.